Vi hälsar varandra välkomna till gemenskap i tystnad. Vi ska nu sätta oss i meditation i 20 minuter. Och vi söker vårt inre genom vår kropp. Så vi ska börja med att känna in hur det känns i vår kropp just nu. Så om du vill så kan du börja med att ställa dig upp. Känna in dina fötter. Känna att fötterna är som trädets rötter. De ger dig ditt fotfäste. Och här kan du göra en liten pendelrörelse framåt och bakåt. Och så kan du börja minska rörelsen. För att då känna att du stannar av som av dig själv. Och där har du hamnat i din lodlinje. Känn nu in dina knän och gör en översträckning. Pressa knäna bakåt och släpp. Och känn då att knäna blir mjuka samtidigt stabila. Svanskotan drar lätt ner mot golvet och du växer upp genom ryggraden. Och känner hur bröstet vidgar sig framåt uppåt. Nacken är en förlängning av ryggraden. Och som en osynlig tråd upp genom gästkrönet så att gästkrönet blir högsta punkt. Andas in och rulla fram axlarna. Andas ut, bakåt, neråt. Känn hur skulderbladen sjunker in i ryggen och på så sätt hjälper bröstet att vidga sig lite. Du öppnar upp över hjärtat. Vi intar en hållning av upprättelse, självrespekt och öppenhet. Du kan nu sätta dig bekvämt. I en soffa, eller på en stol, eller på en pall. Där du känner att du är van att sitta. Men framförallt så ska du sitta bekvämt. Och tänka på att fötterna ska nå ner i golvet så att du kan grunda dina fötter. Och att ryggen kan vara upprätad. Och att du kan öppna upp över bröstet. Känner du att du behöver luta ryggen mot någonting så gör det. Den här meditationen är en vaken meditation. Så jag rekommenderar att du har dina ögon öppna. Men kanske bara behåll fokus på någon punkt framför dig. Kanske på bilden på skärmen. Och andningen, den ska du bara låta vara som den är. Och tankarna, de kommer och går. Och låt det bara vara på det sättet. Låt tankarna komma. Låt andningen ske. Vi kommer till den ro som finns djupt inom oss. I Guds tystnad får jag vara ordlös, stilla, utan krav. Klara rymder. Öppna dagar, här en strand vid nådens hav.
tacka dig själv för att du har gett dig den här stunden. Och vi får också tacka varandra. Och vi får komma ihåg att när jag ser det högsta och bästa i dig och du ser det högsta och bästa i mig, då är vi ett. Amen.